Jag fick i alla fall reda på ganska tidigt, jag tror under säsong 2, att avslutningen skulle vara kring en eld och det skulle vara på vår studentdag. Vi snackade nog ganska så tidigt om alltså, hur det slutar. Mm. Och framförallt mellan Ludde och Felicia och sådär. Att vad man tyckte och tänkte kring det. Och det är skönt för det landade verkligen. Det var vi fint. Vi tyckte att det var finast och det kändes, vi lärde ju, även om någon annan har skrivit karaktärerna, så har vi fått vara med dem i 4 år. Vi har växt med dem, de har växt med oss. Det känns så, det är så klyschigt om det liksom hade blivit dem, för att de har ju så mycket bagage, som det är liksom inte bara borta, för att det blir bra. Han slåss ju hela tiden lite med att inte göra sin samma misstag som sin pappa. Men jag tror att han blir en framgångsrik hockeyspelare. Och så tror jag att han och Ami håller ihop. Och att de får ett fint förhållande för att han säger att han inte vill göra om sin fars misstag. Ja, det tror jag också. Jag håller med om det. Jag tror att de blir lite som en power couple. Ami gör sin musik, han är hockeyproffset. Jag tänkte mycket på om hon är kvar i Oskarshamn eller inte. Och jag tror nog inte att hon blir kvar där. Men jag hoppas att hon får en bra relation med sin mamma. Det känns som att hon var på väg upp. Och att hon har hittat sig själv lite mer. Och sin liksom roll i företaget och allting. Så jag hoppas också att hon blir lycklig. Luddes slut känns också som en ny start för Ludde. Där han får börja bli den han vill och skapa sin egen identitet liksom på nytt. Det känns väldigt öppet. Att han kan landa lite vad han känner för. Alltså jag värnar verkligen om henne. Hon har liksom blivit som en liten sårbar person. Typ, som jag ändå bryr mig väldigt mycket om henne. Jag hoppas att hon får må bra. Och jag hoppas att hon får befinna sig där hon mår som bäst. Alltså jag undrar om det är Oskarshamn. Jag har alltid tänkt att hon kanske blir kvar där. Hon skulle jobba inom något vård eller någonting. Jag tror hon håller sig inom Sverige i alla fall. Sista avsnittet som 4. Gud vad jag grät. Vad vi grät. Alltså vi kunde inte prata. Vi skrattade till och med åt oss själva till slut för att vi grät så mycket typ. Det här är mina sista repliker. Den sista scenen som blir den sista scenen vi filmar är också den sista scenen någonsin. Det känns som ett bra sätt att knyta ihop säcken. Nu skiljs vi åt, nu ses vi aldrig igen. Tack för dig, Gerard. Tack. Mm.